Hej! Ska vi höra på barnradio på Sager? Ja. Ja. Det är tid för barnradio och rövarbandet. Och i rövarbandet... God morgon! I rövarbandet, god morgon, spelar spindeln, gamen och buffalo sånger som de har rövat i öster och i väster, i söder och i norr. Hej! Hej! Har ni rövat någonting sen igår? Har ni legat i rövarkulan hela natten och inte gjort någonting? Nej, det har inte. Vad har ni rövat då? Vi har rövat er. Har ni rövat? Har ni rövat oss? Men att ni ska röva med oss sen till ert dagis? Ja. Vet inte om ni törs var på dagis? Jo. Det kanske är farligt att vara på dagis. Nej. Är det inte det? Nej. Men det är så mycket. Det är ju så mycket läskiga barn på dagis. Nej! Jag har inte menat skriket. Jag har inte heller rövat någonting sen igår. Men jag kom på att jag hade faktiskt en gammal rövarsång som inte har sjungit för er. Och rövan daskar ut i riset. Och rövan daskar ut i riset. Nu ska vi spela, nu ska vi sjunga en liten rövare visa. Och rövan rövar hela dagen lång. Ibland så rövar han en liten sång. Men allra helst rövar han sig en massa låtar. Det var väl en fin rövarsång? Ja. Va? Hej! Hej, Buffalo! Jaså, det är hej, fast på grekiska. Jag ska åka till Grekland. Jag var dit ett tag nu. Var det varmt? Ja, ganska varmt var det. Fast jag var ju där så kort. Jaha. Vad hemskt kort. Då vet jag. Då kan vi ju... Säga. Då kan vi säga istället för hej så sjunger vi jaså. Vi är från Grekland. Vi är från Grekland, vi. Jaså, jaså. Ja, vi är från Grekland, vi. Jaså, jaså. Ja, vi är från Grekland, ja, vi är från Grekland. Ja, vi är från Grekland, vi. Jaså, jaså. Jag kan inte grekiska också. Vad då för något? Hej och nej. Hej och nej. Kan ni säga det? Hej och nej! På grekiska då? Vi sjunger den en gång till den här tycker jag. Mm. Oh. Vi är från Grekland, vi. Jaså, jaså. Ja, vi är från Grekland, vi. Jaså, jaså. Ja, vi är från Grekland. Ja, vi är från Grekland. Ja, vi är från Grekland, vi. Jaså, jaså. Vet ni vad jag tog med mig därifrån då? Sång. Ja. En sång. Ja, inte så mycket sång. Man sjunger inte på den. Det är mera en låt som man spelar. Jaha. Då ska jag faktiskt gå och hämta ett instrument som vi har i instrumentförrådet. Vänta, ska ni få höra. Kan ni gissa vad det här är för instrument? Jag kan göra det här ljudet med att klappra med någonting här. Det skulle det faktiskt kunna vara. Men det är det inte. Trumpet. Ja, det är det var svårt att gissa va? Det är en klarinett. Kan inte du ta och spela lite gitarr till spinnen? Ja. Gamen, kan du ta basen där borta? Okej, ja. Är ni med nu då? Thank you.
När jag var i Grekland, då träffade jag en liten flicka där. Lotta, ja. Nej, det var inte Lotta den här gången. Utan det var en tjej som hette Kristina. Och det kan man heta i Grekland också. Jag känner en som heter Kristina. Det gör du? Det är min mamma som heter Kristina. Ja, den här Kristina, hon hade faktiskt gjort en egen visa. Fast hon var bara 3 år. Och den låter så här. Husen stod på sned och blommorna upp och ner. Varför gjorde de det? Varför de gjorde det? Det var ingen svår, va? Sjung med. Och husen stod på sned och blommorna upp och ner. Varför gjorde de det? Varför de gjorde det? Husen stod på sned och blommorna upp och ner. Varför gjorde de det då? Varför de gjorde det? Var den fin, den som hon hade gjort? Ja, väldigt fin. När kommer Kristina hämta den då? Jag vet inte. Jag tror nästan att hon har den kvar faktiskt. För hon kan ju den också. Och så kan vi den också nu. Bra, va? Har du rövat husen? Ja, det har jag gjort. Jag kom på att jag hade ju en låt som vi också kan göra orkester på, precis som vi gjorde igår. Och den handlar om ett helt rövarband som spelar en massa saker. Ja. Vi sjunger den först, tror jag. Och så kan vi prova att spela lite på den sen. Är ni med då? Ja, men låt det bli. Vi har ett band, vi har ett band, vi har ett band, vi har ett band. Ja, vi har ett riktigt rövarband, rövarband. Där kan vi spela våra låtar med både höger och vänster hand. Rövarband! Hörru, gamen, kan inte du gå och hämta tvättbrädan där du la den igår? Jag ska gå och kika var den är. Hittar du den? Ja, jag hittar den. Kan du ta med dig cykelpumpen också? Jaha. Hittar du den? Ja, bra. Är det den? Ja, just det. Och så de där kassorna, de ligger väl där vid papperskorgen också, tror jag. Ja, jag hittar dem. Ja, bra. Nu ska vi se om ni kan tuta i dem. Jättebra. Och sen hade vi en cykelpump också. Som Lisa skulle ha. Ja, som Lisa sa. Ska vi se om hon kan blåsa den. Ja, bra. Och här borta har vi stora kören. Okej då. Då spelar ni på instrumenten när jag sjunger om att ni ska spela instrumenten. Är ni med på det då? Och så hjälper kören till att sjunga jättestarkt så alla vet vad de ska göra. Vi har ett band, vi har ett band, vi har ett riktigt rövarband. Här kan vi lira våra låtar med både höger och vänster hand. Rövarband, vi har ett band, vi har ett band, vi har ett riktigt rövarband. Här kan vi lira på kassor med både höger och vänster hand. Rövarband, kom igen då! Ja, jättebra! Vi har ett band, vi har ett band, vi har ett riktigt rövarband. Här kan vi lira.
fyra på en cykelpump med både höger och vänster hand. Rövarband, jag kom undan. Vi har ett band, vi har ett band, vi har ett riktigt rövarband. Och här kan vi lira på tvättbreda med både höger och vänster hand. Rövarband! Vad har ni varit hela veckan? Åh, som vi har letat överallt. Var har ni varit? Här. Här. Och sjunger. Och vilka är det där? Rövare. Det är de som har tagit oss. Ja. Och vi är från Sverige. Hej, hej. Ja, vi är från Sverige, vi. Hej, hej. Ja, vi är från Sverige. Ja, vi är från Sverige. Ja, vi är från Sverige, vi. Hej, hej. Och vi är från Finland, vi. Terve. Ja, vi är från Finland, vi. Terve. Ja, vi är från Finland. Ja, vi är från Finland. Ja, vi är från Finland, vi. Hej, hej. Terve. Och vi är från Ryssland, vi. Privjet! Ja, vi är från Ryssland, vi. Privjet! Ja, vi är från Ryssland, ja, vi är från Ryssland. Ja, vi är från Ryssland, vi. Hej, hej! Terve. Privjet! Och vi är från USA. Hi. Ja, vi är från USA. Hi. Ja, vi är från USA. Vi är från USA. Vi är från USA. Hej, hej. Terve. Privjet. Hi. Och vi är från Grekland. Vi. Jaså. Ja, vi är från Grekland. Vi. Jaså. Ja, vi är från Grekland. Ja, vi är från Grekland. Ja, vi är från Grekland, vi. Hej, hej. Terve. Privjet. Hi. Jaså. Ja, det var barnprogrammet det med spindeln och gamen och buffalo. Nu är det så grönt så då får vi prata. I rövarbandet, och de som fanns i rövarbandet, de hette Göran Almås, Günther Gurres och Göran Malm. Mm.